Tja allihopa, välkomna till vad som heter en video. Sagt, i dagens video ska vi reagera på en låt som släpptes i fredags. Men jag glömde, jag har haft en skön helg plus jag har haft lite ångest. Men skitsamma, nu ska vi inte prata om det. Nu ska vi reagera på en låt. Och jag kan säga så här: vi ska gå in i låten och ska vi säga vad vi tycker och tänker. Det är en hit, en gammal hit. Fast de har gjort den i ny format. Ni vet, sommaren 2019 släpptes Rinnus Ronny en hit som heter Jag vill ha dig, helt enkelt i min Volvo 240. Men sagt, den kommer i ny format. Vi ska reagera på den, säga vad vi tycker och tänker. Så nu kör vi Ajalla. Och kör vi mitt lilla intro. Nu kör vi helt enkelt. Så bam. Det är svårt att se dig in i dina ögon. Jag blir blind av dina bröst. Shalalalalala. Shalalala. Wow. Alltså det här är samma vibe, känsla, men den är tung. Men vi kör vidare. Den här är så brutalt tung. Originalet är fett bra, men det här är lika bra. Alltså, att det är kul att göra en hit till ännu en hit. Men vi får se hur långt den här kommer gå, hur brutalt den blir helt enkelt det här året. Men vi kör vidare. Alltså, det här är så fet. Alltså, ni hör ju. Om ni har hört originalet, den är också dörrtung av Rinnus Ronny. Det är en annan artist, Farbro Viking, eller ja, konstigt namn. Jag vill ha dig i min Volvo. Det är lite så skiljer sig från originalet för att det inte ska bli copyright. Alltså att man kopierar. För det är inte så mycket som skiljer från originalet. Men det är lite grann. Helt enkelt. Det här pappa. Det kommer, i originalet kom det ju mer delar utav låten. Nu kom det här, kom ju som i slutet av låten. Wow. Så det är någonstans där vi kommer avrunda dagens video. Tycker ni om det här? Om det var, jag kan ha fel i mina åsikter. Alla har olika åsikter. Men så att det här var tungfet helt enkelt. Men det var allt för mig. Så gillar videon, prenumerera om du inte har gjort det. Så syns vi när vi syns i nästa video. Så jag älskar så fan. Syns vi i en kommande video. Jag vet inte vilken video. Kommentera i sådana fall om du kollar ända fram till hit. Helt enkelt så här är det bara bäst. Så att nu ska jag avsluta. Jag älskar er.